få ta dess alldeles egna mobilhållare på pandai.se. Okej. Okay. Ett, två, tre. What? Första uppdraget vi ska möta oss i är att vi ska göra mig. Vi ska göra min avatar. Vad ska vi göra dig? Och vi börjar med att Yumi ska göra den. Vi får väl se hur bra det här blir, men jag tror att det blir bra. Vänta, vad är det där för någonting? Det här är dina ögon. Okej. Okay. De är lite snett. De är olika storlek. Vilken fin mun du har nu. Och det röda för pandanan. Det ser ut som jultomten mer än att det är du, Tone. What? Jag vill inte vara jultomten. Åh nej, det har ju gjort värsta disastern här. Åh nej, det har runnit ut där. Och vi gör blått hår eftersom man typ har något svart. Och sen så fyller jag ut här ditt ansiktet. Förstör inte min snygga frilla nu. Jag kan inte lova någonting. Men gud, det smälter verkligen. Titta, det droppar utav värmen. Det är grädde det här. Nej, du har inte sett mitt hår, Yumi! Jag måste vänta lite till, lite till. Du smakar bita mitt... av Tome. Mitt hår. Smakar det bra? Ja, det smakar bra. Det ser ut som en sån här pineapple, eller vad heter det? Du menar en ananas? En ananas, jag ser som en ananas. Jag tycker faktiskt den här sidan var snyggast. Jag vill att du ska göra hina. Hina? Ja. Åh nej. Okej. Okej, vi börjar med den gröna. Vadå, hina är väl lite grön? Men hennes ögon är gröna. Jaha. Hopp, kolla, perfekt. Och så, jag vet inte hur långt det är mellan hennes ögon nu. Ja, men sådär, titta vad fin och söt. Ska jag ta gult för hennes päls kanske? Vad är öronen? Ja, det där är kroppen alltså. Här är kroppen. Oh, det där ser riktigt bra ut. Men inte riktigt vad det är. Öronen, man ser lite ögonen där under. Nej, hennes öron svullnat. Du får göra lite större då. Men det ser ut som en mys nu. Nej, det gör det inte. Vad snackar du om? Du visste mig i benen då. Ett, två, tre, fyra. Och så har hon en söt liten svans också. Ah, är du nöjd nu eller? Jag är fett nöjd. Det där var nog det bästa jag gjort i hela mitt liv, tror jag. Ska inte mata Hina med sig själv sen? Hina får äta upp den här biten sen. Nej. Det här var lite groteskt. Nej, hon blev trebent. Hon var trebent. Eller typ tvåbent. Oh! Vet du vad Yumi sa om dig? Hon sa att du såg ut som en råtta. Nej, det sa jag inte. Jag sa att den där såg ut som en råtta. Och det där är Hina. Det där är ju bara sjukt ju. Nej, det är inte sjukt. Det där är för att det bara pannkaka och inte Hina. Okej, okay? Var det gott? Smakar det bra? Var det där sjukt? Jag vet inte riktigt. Nästa grej du ska göra, Yumi, det är ödlan. Kan vi... Ödlan? Jajamän, jag vill att du ska göra ödlan så bra som du bara kan, okej? Okay? Jag vet inte riktigt vilken ögonfärg han har, men vi kör blått, för vi har blått. Okej, det här gick inte så bra, men vi kan rädda upp det här. Självklart eftersom att ödlan är grön, och just det, han kanske har en mun också. En mun är bra, och medan Jimmy håller på här och gör grejer så vill jag bara säga en sak. Och det är att ni kanske har sett den här snygga kepsen, ni kanske har sett ryggsäcken som står där borta, mina vänner. Och jag kan säga att de är på gång, det är någonting vi håller på att kolla på att ta in just nu till Pandai. Men du, ja. När kommer den här videon upp? Ja, men då har väl nästa vecka så har vi kepsarna kommit in, tror jag. Nästa vecka tror jag på kepsarna är här när som helst, bara någon vecka kvar. Så det är lite sprudlande, vi är riktigt stolta och nöjda över de här. Så ge en tumme upp ifall du är hypad på att se dem. Men Yumi, hur går det ödlan? Det är ödlan. What? Det där ser ut som ödlan, Yumi. Vadå? Han ser ju visst ut som ödlan. Det där med svansen, det här är ett ben. Två ben. Ja. Och där vid mer ben. Och det där ser riktigt bra ut, Yumi. Ja, det ska bara ha lite så här utstående ögon sådär. Sådär, så har vi ödlan snart. What? Det var lite coolt. Det var riktigt coolt. Jag gör sådär. What? Vänta, ödlar, är det inte deras svansar som växer ut sen igen? När är du färdig? Du får vänta lite. Vad du luktar pannkaka inne förresten. Du gör pannkakor, vadå då? Jag vill äta det. Nej, du får inte smaka. Nej, det här är för art. Det här är äkta konst, ska du veta, Jeff. Det här är inte vad vem som helst kan göra. Det här är bara vi, eller hur, mina vänner? Det här är väldigt äkta konst. Och nu ska vi faktiskt göra ödlan. Ja, men då drar jag. Ja, gör så. Vi chansar på att vända på ödlan nu då. Nej, jag tror inte på det här. Åh!
Alltså jag blir bara bättre och bättre och bättre. Det där har varit riktigt bra, du måste erkänna. Det där har varit riktigt rackars bra. Men! Men? Han har inte blå ögon, Jimmy. Det där är fake. Man ser det där. Men vi har ju inte så många färger. Ooh. Alltså, det ser ju inte ut som att det är två vuxna som har gjort det. Jag vet vad du ska göra. Vadå? Jag har en jättebra idé. Okej. Okay. Jag vill att du ska göra en blomsteräng med alla färger. Åh! Oh! Får jag göra exakt vad jag vill? Alltså med... Ja, med en blomsteräng. Okay, det kan ju vara allt som möjligt. Okej, okay, det här gillar jag. Det här gillar jag. Okej, okay, vart är hålet någonstans? Det där. All right. Då börjar vi med den här, mina vänner. Okej. Okay. Åh. Oh. Det börjar tjockna till sig här nu. Åh, okej. Okay. Ingen fara. Tom har koll på läget, mina vänner. Okej, jag tar den röda nu. Det här kommer bli galet, eller? Det här kommer bli riktigt coolt. All right. Bra start ändå. Men jag tycker inte det där ser ut som en blomsteräng. Nej, men det är min definition av en blomsteräng, okej? Okay? Just nu ser det ut som ketchup och senap. Ja, det gör det faktiskt. Och spenat. Oh. Nej, jag tappade mitt flow här. Hur går dina tankar när du gör det här? Hörru, jag vill bara att det ska vara crazy. Jag struntade vad du sa lite grann nu. Vänta, varför kommer det ut någonting? I need a bigger hole, I think. Kan du kutta åt mig? Nu är det sprut. Nu blir det Niagarafallet eller någonting. Okej, det går nice. Det ser mer ut som en galax. Ja, faktiskt. Det kanske är en galax eller en oupptäckt planet. Det kan det vara. Vad heter planeten då? Den heter planeten Bluestone. Oh, Bluestone. Mm. Alltså, för att det är så mycket blått i den. Exakt. Och sen under det blå så gömmer sig alltså allt coolt guld, alla skatter som är de här färgerna. Okej, okay, det coola kommer att bli nu sen när vi vänder på det här. Är det seriöst? Gott det. Hur många av er gillar att bara äta pannkaksmet? Skriv ner i kommentarsfältet. Smakar du? Nej, alltså jag tycker om all snupa smet och deg, det är det bästa. Det är nästan bättre än typ färdiga produkten. Mm. Oh, okej, okay, det här kommer bli coolt. Jag tror vi får vända lite till, den är fortfarande lite sladdrig. Så jag vet inte hur jag ska vända den här, kan jag säga. Okej, okay. Ett, två, tre. What? Wow! Det vart ju jättefull ju. Nej, det vart ju skitcoolt. det vart riktigt coolt, det vart det faktiskt. Mina vänner, skulle ni vilja ha den här? Jag kanske har en giveaway på den, jag skickar den till er postlåda. Nej. Tack för att ni tittade. Tryck nu på videon där uppe, så ses vi snart igen.